finns det någonting som de lysande gula rapsfälten om våren i Skåne. På senare år så har den kallpressade rapsoljan blivit allt mer populär. Och här i Grevje på Bjärehalvön så har Lottie Olsson och Göran Sandberg börjat pressa sin egen kallpressade fina gula rapsolja i liten skala. Och nu ska vi gå och se hur det går till. I den gamla lagon ligger Bjäres rapsoljefabrik. Satsningen på den guldgula oljan har gått över förväntan. Göran Sandberg är lantbrukare och odlar raps på sina ägor vid Torekovs golfbana. Under många år har han skickat iväg rapsen till Helsingborg. Men för några år sedan började han och Lottie fundera på om de inte kunde ta hand om en del av rapsen själva. Sagt och gjort. Nu står vi här vid själva pressen. Och här händer det grejer, men jag måste först fråga dig Lottie, varför rapsolja? Ja, det är ju framförallt därför att det är ju Skandinaviens svar på olivoljan. Det produceras här i trakterna, själva rapsen. Och den är en av de nyttigaste oljorna, den är till och med nyttigare än olivolja. Och vänjer man sig vid smaken så är den väldigt god. Mm. Nu vill jag titta ner den här, för här finns det alldeles nypressad rapsolja. Ska vi lyfta på locket? Ja, ja den pressades för cirka en vecka sedan. Mm. Och då ser den så här mörk ut fortfarande. Det finns fortfarande lite små delar av rapsen kvar som vi vill ska kunna sedimentera till botten. Det kom en härlig doft emot oss här. Det tycker jag verkligen. Under pressningstid, nu pressar vi inte just nu, men när man pressar så kommer man in här och det luktar riktigt gott. Härligt, ja. Och nu ska vi följa med Lottie in och titta när hon tappar upp den här guldgula vackra oljan. Och så ska vi smaka på den också. Nu är vi i tappningsrummet här på gården och nu kommer vi faktiskt till det som jag tycker ska bli jättespännande, för nu ska vi smaka på rapsolja, men visste att rapsolja kan smaka olika. Ska vi börja med att berätta om de här två flaskorna tycker jag? Mm. Vi tog fram två olika skördar, eller olja från två olika skördar. Och det här är den som är färsk kan vi säga. Och den kommer från fjolåret, alltså det är en äldre olja samtidigt. Den kommer från fjolårets skörd. Och rapsolja är lite som vin. Den tar smak av jordmån och väder och olika yttre miljö. Och det är det som gör de här produkterna väldigt levande också tycker jag, att de skiftar. Det är precis som vin som Lottie sa. Ska vi smaka på dem? Det tycker jag. Ja. Kan du få se skillnaden och se vad du tycker. Ska vi kanske ta en snaps? Ja, men det gör vi. För det var det här vi skulle ha snapsglasen till och ingenting annat om ni undrade. Då häller vi upp... jag häller in. Nu ska vi se, vad ska vi börja med tycker du? Vi tar den nya. Den nya, det är den jag har här nu då. Sköter jag mig nu? Det är den. Du får titta på färgen. Du måste titta på färgen. Skål. Skål. Det är många smaker i det här, men jag tror att vi ska låta Lottie berätta först. Så kan jag säga vad jag tycker sen. Mm. Alltså rapsolja, jag brukar börja med att säga att man delar in rapsolja i tre smaker. Det är nötig, blommig eller neutral. Och den här är nog mer lite mot nötiga, men det finns mycket nötigare. Vi provar den här också. Ja visst, det är skillnad. Jag blir alldeles paff av det här. Men man kan inte hålla på att dricka rapsolja på det här sättet. Men det här var en spännande provning måste jag säga. Verkligen. Ja. Vad skulle du säga om den här smaken? Den är riktigt blommig. Mm. Mm. Om man köper sig en flaska nötig raps, kallpressad rapsolja. Vad ska jag använda den till? Vi använder ju den mycket i matlagning. Framförallt matlagning i ugn. Lax i ugn.
Det har jag förstått, att lax är fint ihop med den här nötiga rapsoljan. Det ska ni prova, det ska jag gå hem och göra sen. Men här har du plockat fram salladen här, som är väl, den är så färsk så det, den kommer från granngården här, från Lottis bror faktiskt. Och vacker guldgul rapsolja och sallad är ju finemang. Men så har vi lite fin potatis här från Görans gård här ute i Torekov. Ska vi smaka den här otroligt färska potatisen också? Ja, helt nytt. Nu väljer du den nötiga. Det gör jag. Normalt sett så är det ju så att man tänker på färskpotatis och smör. Och det är ju gott. Men även rapsolja och framförallt den här lite nötiga eller kallpressade rapsoljan passar också väldigt bra till färskpotatis. Man får ju en lång smak i munnen av först den här goda potatisen härifrån. Och sen just det, den nötiga, milda smaken som känns faktiskt riktigt väl. Och så de här fina saltkornen på det. Så det är finemang att äta på det här enkla sättet. En enkelt sätt att börja en måltid på. Starten har gått bra för Bjäre rapsolja. Gårdsbutiker och livsmedelsbutiker i närområdet har blivit återförsäljare. Nu är utmaningen för Lotti och Göran att få folk att återvända och vilja ha mer av den kallpressade rapsoljan. För det handlar om att vänja sig vid smaken. Som vi faktiskt en gång fick göra också med olivoljan när den hårdlanserades i vårt land. I nästa program blir det charkuterier av speciellt oxkött. Och så tar vi en promenad i vackra Sinarpsdalen.